Okej, dag 1, tagning 1. Ja, det ser fint ut. Väldigt bra. Kör! Petter är bästa kompisen min. I förra veckan så hämtade jag Petter på legevakten efter han har prövat att ta livet sitt. Så vi var eniga om att Petter trengte att tänka på något annat. Kan vi inte bara gå ut mitt på natten då, så tar vi med kamera så finner vi folk och filmer. Take 3. Hej, filmer du? Nej, jag vill möta någon som sliter. Och det är gott att känna på det då. Och att man inte står helt alene. Hej sen, tack för sist. Hej. Petter, jag ser klar till dejt. Tagning 1. Känner du på något av det samma eller utartade det sig helt annorlunda? Jag känner på mer av det samma. Alltså. Mm. Du tänker på angående hans? Ja. Ja. Men har du lyst till att mötas igen utan han? Ja, gärna. Man bara har det sån hela tiden. Bara tanken att det går i ball och det är bara dritt. Det är liksom poängen med att leva då. Du har inte sån här hela tiden. Ursäkta, vet du om en fest? Høyre nå, for faen! Han er deilig. Du er med på sex. Har du dop? Skal du få panikk for? Følelser. Det blir jo bare jævlig slitsomt. Hvis vi alltid skal ha en sånn, vi har en krangel. Du driter i meg. Altså, sykelen min er som en jævla rollercoaster. Filmen. Det må vi.